Hej och välkomna in i Lady Barclays salong. Jag sitter här mitt i en utställning som vi öppnar i morgon och som heter just i Lady Barclays salong Konst och fotografi runt 1900. Utställningen kommer att pågå en ganska lång period, från 19 juni ända fram till 9 januari 2022. Bredvid mig här har jag Anna Tellgren. Och Anna Tellgren är intendent med ansvar för fotografisamlingen här på Moderna Museet. Och hon är också den som har kurerat den här utställningen. Och själv heter jag Karin Malmqvist och arbetar som programintendent här på museet. Jag vill också bara säga att man kan ställa frågor och det kan man göra alltså i kommentarsfältet oavsett om man tar del av det här på Youtube eller på Facebook. Så kan man göra det hela tiden, men vi kommer att läsa några av frågorna mot slutet av programmet. Helt enkelt. Anna, jag tänkte att vi skulle börja med att du kan berätta lite om vad man kan förvänta sig om man besöker den här utställningen. Vad är det vi kommer att få se i Lady Barclays salong? Ja, utställningen innehåller nästan 300 verk. Det är fotografi från Moderna Museets samling och det är ett antal målningar från Nationalmuseums samling. Och vi rör oss i tiden från 1890-talet fram till 1930. Och utgångspunkten för utställningen, det är en stil som uppkommer på 1890-talet inom fotografin som kallas för piktorialism. Och det är faktiskt den enda ismen som bara finns inom fotografin, inom det fotografiska mediet. Okej. Ja. Nu droppade du det här för utställningen så centrala begreppet piktorialism. Kan du beskriva lite mer vad piktorialism är? Var föddes piktorialismen? Hur tog den sig till Sverige? Hur kan man känna igen en piktorialistisk bild, alltså rent estetiskt? Ja, berätta för oss lite. Ja, som jag sa, alltså på 1890-talet så kom det fram ett antal fotografer som lite mer avancerat började fundera på frågan kring fotografi och konst. Vad är ett konstnärligt fotografi? Och de började samlas i olika grupperingar, bildade föreningar och klubbar där man talade om de här frågorna. Man publicerade sig i tidskrift, man ställde ut tillsammans och diskuterade det här. Det fanns en väldigt viktig gruppering i New York som hette The Photo Secession. De medlemmarna hade kontakt med europeiska piktorialister och den här stilen spred sig då till Berlin, Paris, Wien, till Ryssland och vidare till Norden och Sverige. Så även om vi låg i utkanten av den här rörelsen så kom den ganska starkt här även i Sverige. Och om man ska försöka väldigt enkelt beskriva vad den här estetiken består av eller hur fotografierna såg ut så handlade det mycket om softfokus. En mjuk oskärpa brukar man tala om. Så att man använde sig av olika tekniker och estetiskt så närmade man sig grafiken och teckningen, akvarellen. Så man tittade mycket på konsten helt enkelt. Ja, de är ju väldigt måleriska, många av bilderna tror man nästan sig stå inför en målning. Och det känns ju också som att underlaget är väldigt olika, att det kan vara olika slags papper och som ger effekter. Så. Ja, en viktig aspekt var ju att man prövade många olika tekniker. Så när man kommer hit till utställningen så kan man se bråmoljefotografi, planitinotyper, gummiförfarande och många andra spännande saker som då
att man använde olika typer av pigment. Så fotografierna här, de är lite bruntonade, gråa, men det finns även starka färger som rött och blått i några. Så man använder sig av olika typer av pigment. De blir ju unika på det sättet också, kanske i likhet med målningar och konstverk. Just att annars är ju foto är ofta så där ganska mekaniskt och att man kan göra många bilder och så. Ja, precis. Och det är ju en viktig aspekt att man närmade sig hantverket. Alltså de här grupperna av fotografer var emot. De var ju emot amatörfotografin som ju kom väldigt starkt nu med Kodak och rullfilmen. Det blev mycket enklare för många att fotografera. De var även emot den professionella fotografin, det kommersiella. De var ju någonting annat. De arbetade mer med en konstnärlig praktik. Så hantverksskickligheten var viktig och vilken typ av teknik som man använde. Så man skulle kunna säga att man nästan målade på fotopappret och då skapade unika verk. Ja, som titeln anger på utställningen så är det ju inte bara fotografi. Du har ju också gjort ett urval av måleri och du har valt att inte blanda ihop de här två konstarterna, får vi kalla det. Utan måleriet hänger för sig och fotografiet för sig. Men vad var din tanke med att inkludera målningar i Lady Berkeley salong? Ja, alltså den här stilen, den uppkom ju med inspiration från just impressionism, symbolism, naturalism som var det som var viktigt för konsten vid den här tiden. Och det blir väldigt tydligt när man presenterar det på det här sättet att det var samma idéer, samma tankar, samma stilideal som påverkade både målarna och fotograferna. Och det kanske man också ser speciellt också med motiven. Det är ju mycket landskap, stadsvyer och porträtt förstås. Men att det är samma anda lite grann. Och det blir, tror jag, väldigt tydligt nu när man kan se både måleriet och fotografin som uppkommer här åren runt 1900. Och målningarna är ju inlånade, som det tror jag vi nämnde, från Nationalmuseum. Precis. Och det är ett ganska fantastiskt material. Det är August Strindberg och det är också internationella stjärnor som Pierre Bonnard och William Turner och så vidare. Så det är ju ett fantastiskt material, minst sagt. Ja, det är vi väldigt tacksamma för att vi har fått låna det från vår systerinstitution Nationalmuseum. Och man kan väl säga så här att de målarna som man möter, de tillhör en mellangeneration skulle man kunna säga. Att det är ju den här generationen som kommer efter de stora nationalmålarna som Anders Zorn och Carl Larsson och Bruno Liljefors. Men de är före modernisterna som expressionister och andra som vi kan se i salarna här på Moderna Museet. Så de är lite föregångare men de är väldigt, väldigt intressanta och de pekar ju framåt verkligen ser man i det material vi kan se i utställningen. Absolut, det är väldigt tydligt. Och jag tänkte nu att vi skulle titta på, du nämnde ju det 300 verk så att det tar lång tid att ta till sig den här utställningen. Men jag tänkte i alla fall att vi skulle fokusera lite närmare och titta på några enskilda bilder som är med i utställningen och som kanske representerar lite olika sidor av piktorialismen. Och då vill jag också passa på att påminna, det är kanske några som har kommit in lite senare här, att det går alltså bra att ställa frågor eller kommentera det vi säger eller bilderna i kommentarsfältet. Så kommer vi att ta de frågorna när vi är färdiga här med själva programmet. Så fråga på. Den första bilden som jag tänkte att vi skulle titta på är av en fotograf som kallas för Otto Wegener. Bilden heter Flicka i stol och är från 1892 och därmed ett av de tidigare fotografierna i Lady Berkeleys salong. Vad kan du säga om Wegener, Otto och
bilden? Ja, Otto Wegener som hade då artistnamnet Otto, han var född i Sverige men hade sin karriär i Paris och han blev en av de mest framstående fotograferna redan. Han flyttade till Paris på 1860-talet och hade en känd studio och många kända människor kom till honom. Och det här fotografiet som du har plockat fram här då, Karin, det är ju fantastiskt på många olika sätt. Det är ju en väldigt, flickan sitter ju väldigt avslappnat och det kanske man inte tänker att det redan nu kunde vara så här avslappnat i en bild eller i ett fotografi. Och så sitter hon ju på den här fantastiska möbeln eller stolen som ju är väldigt jugendinspirerad. Ja. Och det här var ju under jugendperiodens höjdpunkt. Och det inspirerade ju både målarna och fotograferna ganska starkt. Så här är det ju väldigt tydligt. Och vi tror ju också att, eller enligt samtida källor så gjorde ju Otto Wegener själv de här möblerna också. Ja. Så han var ju en person med många strängar på sin lyra. Men han var känd vid tiden, men idag är han ju nästan helt bortglömd. Så han är ju inte med eller i den franska fotohistorien längre, utan han hade sin höjdpunkt under sin livstid. Sin tid i solen. Ja. Ja, den är ju fantastisk, den bilden. Det är ju verkligen som den här lilla flickan och möbeln är inskriven i en enda lång jugendslinga där de nästan smälter samman. Och som du sa, att det just är ett barn som är avspänt på det sättet. Inte rak i ryggen och i mitten av bilden som man ju har sett i mycket porträttfotografi. Så ja, jag tänker att nu är det säkert många som sitter och undrar, vem var Lady Berkeley egentligen? Som har fått ge namn åt hela den här utställningen. Så att det är väl kanske lämpligt att vi ställer dig den frågan. Vem var Lady Berkeley? Lady Berkeley var en av många prominenta personer som gick till den kände fotografen Henry B. Goodwin som hade en ateljé i Stockholm. Lady Berkeley var gift med en engelsk diplomat och hon och hennes man och deras barn levde i Stockholm under några år, runt 1921. Och det är ett väldigt stiligt porträtt. Det finns flera porträtt av henne, av Goodwin. Och då, hon befann sig då i kretsarna, i konstnärskretsar och naturligtvis bland andra diplomater och så vidare och var värdinna på olika middagar. Så det vi har skapat här är ju ett möte mellan fotograferna och målarna kan man säga. Och i en fiktiv salong som vi tänker oss. Så därför så passade det väldigt bra att använda oss av Lady Berkeley. Jo, det är en väldigt stilig societetsdam med sitt pärlhalsband och sotade ögon. Och så, det är ett fantastiskt porträtt av Ladyn. Vi kan också titta på en annan bild av, kan vi säga det att Henry B. Goodwin är ju väldigt väl representerad här i utställningen. Det finns ett rikt material och vi kan också titta på ett annat motiv som ju också var vanligt inom piktorialismen och en stadsbild helt enkelt. Bragvägen, Stockholms vackraste gata. Ja, Goodwin, om man skulle plocka ut en enda svensk fotograf eller piktorialistisk fotograf så är det ju Henry B. Goodwin. Han är den mest kända och kanske den som var mest framgångsrik också. Och han han började redan på 1910-talet. Han var född i Tyskland men kom sen hit till Sverige och etablerade sig här och hade sin studio i Stockholm från 1914 tror jag det. Och han gjorde porträtt naturligtvis som vi har sett ett exempel på, men han arbetade med många andra motiv som många av piktorialisterna gjorde och Stockholm var ju ett favoritmotiv förstås. Och han gav också ut en bok om Stockholm där den här bilden är en av dem som ingår i den boken som blir ganska känd. Sen så kan man i utställningen se både tidiga bilder och man kan liksom följa hans karriär fram. Han hade flera
han var väldigt framgångsrik under 1920-talet kan man säga. Där han också gav ut flera böcker, men också om trädgårdsodling. Han hade många intressen. Ja. Och vi kan också möta hans hundar, för att han porträtterade sina hundar precis som han porträtterade alla andra på ett väldigt stiligt Det är och några sobert väldigt sätt. fina dansbilder också av Godwin. Ja, Så att motivkretsen är ju väldigt, han fotograferar många olika slags motiv. Men det finns ju också fotografer som fotograferade, inte stadslandskap, men landskap. Lantliga landskap. Och där kan man kanske titta på en bild av Gösta Hübinette med titeln Japanskt, som är från 1925. Och kan du berätta någonting om Hübinette och något om bilden? Ja, absolut. Alltså, Gösta Hübinette, han tillhör... I svensk piktorealism finns det som 2 generationer. Först har vi en tidigare generation som då introducerar den här stilen på 1890-talet, och sen så kommer det fram en andra, lite yngre generation på 1910-talet och framåt. Och Gösta Hübinette tillhör då den yngre generationen. Han fanns i kretsen kring Godwin och ställde ut väldigt mycket. Och han var ju mycket skicklig tekniskt, och den här bilden japanskt är ju väldigt intressant på många olika sätt. Men den är ju nästan som en akvarell. Och det är ju också ett bra exempel på det, att den japanska konsten, eller framförallt det japanska träsnittet, påverkade ju både fotografer och konstnärer starkt vid den här tiden. Det var ju någonting som hade kommit in genom impressionisterna och liksom var en stark inspirationskälla för många vid den här tiden. Jo, det är ju väldigt tydligt i just den här bilden som till och med heter japanskt. Ja, det är ju en väldig massa män här. Vi har nämnt flera manliga fotografer, och det gör ju att jag måste fråga dig, hur var det? Fanns det inga kvinnor som fotograferade? Eller var är kvinnorna? Finns de med i utställningen? Det var en bra fråga. Ja, det finns några kvinnliga fotografer. Men om det var så att i den tidiga fotografin så fanns det flera framstående kvinnliga fotografer. Det blev tidigt ett kvinnoyrke. Men vid den här tiden så försvinner kvinnorna lite grann. Och jag tror att det har att göra med de här klubbarna och föreningarna, det här liksom väldigt manliga nätverket där man diskuterade och träffades. Där var inte kvinnorna välkomna på samma sätt. Men däremot så fanns det ju flera framgångsrika kvinnor, både internationellt och även i Sverige, som hade framgångsrika studier eller ateljéer och som tog upp de här idéerna. Men de har inte fått lika mycket uppmärksamhet i fotohistorien. Men nu försöker vi lyfta fram några. Och då tycker jag vi ska titta på en bild av just en av de kvinnliga fotograferna. Som heter Ebba-Lisa Roberg, och bilden har ingen titel. Den är från 1927. Kan du berätta något om Ebba-Lisa? Ja, absolut. Hon tillhör ju också den lite yngre generationen. Och hon startade tillsammans med sin syster Ulla Studio de Sör, som de drev under många år i Göteborg. Men när de var unga så skickades de ut av sin pappa, tror jag, till Europa. Så de var i Paris, de var i London, i Berlin, för att lära sig fotografyrket. Och de gick bland annat som elever hos en väldigt känd tysk fotograf som Nicola Pörschar. Och så kom de hem och utvecklade framförallt sin porträttkonst. Och det här lilla porträttet som är med i utställningen är ju utsökt. Och det är så fint med de gråa tonerna och svärtan. Och det är en väldigt vacker ung kvinna också på porträttet, som vi tyvärr inte vet om det är. Men det är ett fint exempel på den här stilen också. Och jag sa ju det inledningsvis, att vi har verk fram till 1930, och det är ju väldigt sent, för egentligen så har piktorealismen sin höjdpunkt
från 1890 fram till första världskriget. Och så fortsätter under 20-talet, men sen under 30-talet så försvinner den egentligen helt. Men den finns kvar inom porträttfotografin lite här och där. En annan fotograf som är väldigt spännande och i utställningen har fått lite ett eget rum i rummet. Och det är Uno Falkengren. Och den här bilden är ett porträtt av en man i Berlin. Och det är från 1924. Och Uno Falkengren är också en väldigt speciell fotograf. Så av skäl som du kanske kan berätta om då lite. Ja, alltså, närmare. man kan väl säga så här, som man kanske förstår när vi sitter och pratar här, att jag har fokuserat utställningen runt ett antal fotografpersonligheter som vi har väldigt väl representerade i samlingen, och jag har redan nämnt några av dem. Och Uno Falkengren är ytterligare en fotograf där vi har en väldigt intressant kollektion av. Han hörde också till kretsen kring Goodwin. Han förestod fotoateljén på NK under några år. Och han hade ett ganska lite mondänt liv. Han hade också ett delvis hemligt liv eftersom han var homosexuell. Och det finns, man kan säga att den här queera eller den alternativa livsstilen som han ju levde under hela sitt liv, eller han hade flera liv, ett sorts dubbelliv, det kommer fram tydligt i hans fotografi. Han var också i Berlin under en kort period, och just det här porträttet som du har plockat fram, det är ju en man som en androgyn man som är ju fantastiskt. Det är en fantastisk porträtt. Han är otroligt stilig och vacker. Och det finns ett utbyte av blickar där. Man kan ju se fotografen och den här unge mannens utbyte av blickar som ju är väldigt talande. Men det finns ju också, Falkengren fotograferar ju också, vi kan ta, alltså kvinnor som ju då är lite, ser grabbiga ut, vad jag ska säga. Vi kan titta på Ulla Bjärne, ett porträtt av Ulla Bjärne som ju också då är taget av Falkengren och är från 1919. Ursäkta. Ja, det är också ett otroligt starkt porträtt, och i de porträtt som vi visar här, så det var ju också hans modeller, hans vänner, och Ulla Bjärne hade ju ett rikt socialt liv, så att det är ju säkert så att Uno Falkengren på något sätt hade vänner till henne eller så vidare, att de hade träffats på olika sätt. Det som också man kan se i den här kollektionen är att även Uno Falkengren fotograferade många dansare, och det här återkommer ju det här androgyna draget, att man plockade upp det och gjorde fantastiska studier av de här androgyna men mycket vackra dansarna. Så det är ett spår som återkommer hos flera fotografer, men Uno Falkengren har gjort något otroligt fint av det. Ja, det är en väldigt tuff dam. Hon var ju skandalomsusad författarinna Ulla Bjärne och hade bland annat ett passionerat förhållande med Nils Dardel, läste jag. Och han uttalade sig om henne att hon var väldigt tuff. Hon spottade som en hel kar och hon drack absint utan vare sig socker eller vatten och bar gärna hatt och byxor. Och så kunde det gå till. Ja, men hon har allt det här du säger, på något sätt så ser man ju det i den här ganska spjuveraktiga blicken som hon utstrålar. Och på något sätt så hade ju Uno Falkengren en känsla för alla de här intressanta personerna som han kom till hans ateljé. Jag tänkte att vi skulle avsluta med en bild av en målning, så vi får med en målning också. Och då tänkte jag att vi skulle titta på Eugen Jönssons målning Hornsgatan nattetid, som är från 1902. Vill du säga några ord om? Ja, Eugen Jönsson, blåmålaren brukar man ju kalla honom för, och vi har två målningar av honom i utställningen.
Och båda är ju från Stockholm och tar upp det här med stadsvyerna eller staden. Och där finns ju relationen också till många av fotograferna. Men det är ju ett fantastiskt måleri. Det är underbart att se det så här. Och man kan också förstå att andra konstnärer och fotografer inspirerades av de här målningarna. Och naturligtvis har vi ju Jugend. Det verkligen slingrades. Allting smälter ju samman också. Om det är gatan, husfasaderna, gasljusen. Allting blir som en svepande färgrörelse som rör sig ganska mycket i ytan. Och det här med det symbolistiska stråket kommer ju fram. Han målade ju inte så där direkt inför motivet vad han såg, utan snarare reflekterade och bearbetade motivet över väldigt lång tid. Och sen försökte han förmedla en stämning snarast i bilden. Det kommer ju igen hos fotograferna verkligen, det här med ljuset och stämningen och att det var det inre som någon sorts andra bilder som även de fotografiska bilderna skulle uttrycka. Och, så det kommer ju fram hos både målarna och fotograferna på ett tydligt sätt. Jag tror att tiden lider mot sitt slut här, så vi ska släppa in några frågor till dig helt enkelt. Någon undrar här om du har något favoritverk i utställningen, om nu en kurator får ha sådana favoriter, men okej då. Ja, det är ju jättesvårt. Det är ju många, och jag har ju gått igenom det här materialet ju många gånger. Men om jag måste säga ett fotografi, eller en bild här, då tar jag Goodwins fantastiska porträtt av Vera Fokina, den kända ryska dansösen som var med i ryska balletten, men även var här i Stockholm under en period. Sen är det någon som undrar också om de målande konstnärerna, om de också inspirerades av fotografin. Vi har ju talat om att, motsatsen så att säga. Men hur är det med det? Ja, det är ju jättebra fråga. Självklart var det så att, det har man ju sett i senare forskning, att många av målarna ju använde sig av fotografi, att de fotograferade själva och hade det som en förlaga till sina målningar. Och man har ju också sett under senare tid en del utställningar där man har visat både målarnas fotografier. Så självklart var det så att även målarna inspirerades av det som hände inom fotografikonsten. Självklart. Och det tycker jag blir väldigt tydligt här i utställningen. Men här tar vi ju från ett annat håll. Vi tittar ju på fotograferna som inspirerades mer av målarkonsten än tvärtom. Jag tror vi hinner med en sista fråga lite kort. Och den lyder, kan du nämna några fler kvinnliga fotografer som var verksamma vid den här tiden? Lite kort bara. Ja, det finns kanske den mest kända kvinnliga fotografen heter Gertrude Käsebier, och hon tillhörde den här amerikanska grupperingen The Photo Secession, var en av grundarna tillsammans med Alfred Stieglitz och Edward Steichen. Och vi har några fotografier av henne i samlingen och även i utställningen som är fantastiska. Ett annat exempel är Madame Dora, som var också elev till den här Nicola Purcite som jag nämnde, som började i Wien men sen som blev en känd modefotograf i Paris och arbetade också i den här traditionen. Och hon börjar bli mer och mer känd faktiskt. Och bland de svenska fotograferna här i utställningen så har vi också lyft fram en fotograf som heter Ellen Claesson som också var aktiv i den här tiden, som har tagit några jättefina, spännande porträtt som finns med. Detta kan man alltså se i utställningen, så att nog finns det kvinnor alltid trots allt. Jag tänkte avsluta med att pusha för att det kommer bli fler salonger och program löpande under hösten. Och man kan kika på vår webb,
och läsa mer om dessa. Vi har bjudit in gäster, konstnärer, fotografiker och akademiker som fördjupar samtalet. Och även ja, precis, inte minst. Kollegor från Nationalmuseum kommer ju, så vi har mycket spännande att se fram emot. Ja, så jag antar att ni har förstått vid det här laget att det här är en utställning som ni bara inte kan missa. Och den ligger ju så pass länge så att man kan ju komma flera gånger också. Så tack för att ni ville hänga med oss ett tag i salongen. Hej då! Hej då!